Du hälsar dig återigen välkommen till Skånes FF Web TV, den sista dagen av Skåneläget, där vi idag kommer att ha lite översiktsbilder från de närmaste planerna där det finns bäst uppkoppling. Och just nu tittar vi på pojkar 14. Thank you.
Om en stund kommer vi förflytta oss till Pojka 15s träning, Blekinge och Skåne, som spelar en match ikväll här på Staffansvallen klockan 19.00.
Du tittar alltså på Skånes FFs webb-tv direkt ifrån Skåneläget den sista dagen i Staffanstorp. Och det vi tittar på just nu är pojkar 15s träning. Kameran är just nu på Skånes FF och en liten stund så är det då Blekinge. Och de här två lagen kommer att spela en match ikväll klockan 19 här på Staffansvallen. Hjärtligt välkomna dit och titta på Skånes P15 mot Blekinges P15. Det här är inte. Det var den direkt där. Okej.
Då ska vi byta tillbaka till pojkar 14-träningarna. Thank you.
Alla sändningarna från hela den här veckan med Skåneläget kan du hitta på www.skanderboll.se. Klicka på webb-tv i vänstra menyfältet och sen finns det en knapp som heter arkiv. Då hittar du vår YouTube-kanal. Och efter läget så klipps det ihop en film som kommer publiceras på Skånes fotbollförbunds hemsida. Synpunkter kan lämnas på fogissupport@skanderboll.se, fogissupport@skanderboll.se. Om en stund tar den här direktsändningen slut och vi är tillbaka igen i eftermiddag när det är intern matcher.